Ja, hej hej och välkommen till min kanal. Det är jag som är Figgen och det här Aldrig Spår, där jag precis har låst upp Frequent Flyer 5. Så vi får den nya Interstellar Driven. Och jag var ute och flygit här en halvtimme ungefär off cam, bara för att få det här. Vi ska se om de säljer den här. Ja, det krävs ju då att det bor någon där faktiskt. Där bor någon. Hej hej. Jag har en Eco Disaster också som Diva Bet. Okej. Du såg ut som du gjorde, ja. Här får du 100 000. Tack. Vi tradar lite. Interstellar Fave. Fine. Tack så mycket. Då borde vi göra ett försök då på att ta oss till mitten. Men för att ta oss till mitten behöver vi ta oss hem. Där är hem. Där är mitten. Och här är vi. Så jag tänkte faktiskt göra så här. Att vi ska till slutet på galaxen. Det borde ju vara möjligt. Eller? 20 parsecs kan vi flyga nu i alla fall. Det är ju alltid något. Är det här det enda... det är lite nedåt här. Ska vi se. Så tillbaka här en sväng. Så att hitta hem är ju väldigt intressant just nu, känner jag. Så. Så nu har vi egentligen låst upp allt som jag behöver för att åka till mitten, tror jag. Det vi behöver är hälsa. Nu är vi verkligen i slutet på universum. Var det någon som bodde där? Det var det faktiskt. Har vi något för ordet social då? Wall of Sanctuary. Creature Tweaker. Monolith. Har vi inte. Mind Erase. Mini Happy Ray och Crop Circles. Ja. Hur ska vi ta oss härifrån nu då? Det är en bra fråga. Har vi... Det har vi faktiskt. Det är en väldigt bra fråga. Hur vi ska ta oss härifrån. Ja, nu har vi varit vid slutet av vårt kända universum. Eller vad ska jag säga? Nej, slutet av galaxen. Så måste vi hem... På något sätt. Enklast hade ju varit bara åka in till mitten nu ish och dö. Men. Eller så åker vi. Till mitten helt enkelt. Jag tror vi har gear och grejer så det räcker. Vi tar en liten hälsa kanske. Så. Tack. Så just nu så struntar vi den här planeten Oleia. Som har en ekodisaster. Det är liksom djur som håller på att dö där. För de är sjuka. Och då dör alla djuren och då går ekosystemet åt fanders och man tappar Terrascore. Så nu sitter jag bara spamklickar här och ser hur långt har vi kommit. Så det här kommer ju ta ett halvår om vi inte hittar ett wormhole. Det är tydligt det. Där var ett wormhole. Där var också ett wormhole. Men vi tar det här. Hoppas vi kommer in i Groxområdet. Där hade vi nog grej också. Vi tar den först. Det här är inte ett wormhole för övrigt. Lika bra. Där har vi dig. En golden geode. Och nu är det bara ett djur kvar. Sen är hela den planeten körd, tror jag. Där hade vi den. Tack. Kom igen, säg att vi kommer in i mitten nu då. Jag vet inte vad som händer. Jag har inte klarat spår. Jag har spelat väldigt många timmar spår. Men jag har aldrig klarat det. För jag har alltid slutat vid rymdfasen och sen så börjat om typ. Nu ska vi se vart vi hamnar. Vi hamnade så mycket som lite närmare mitten i alla fall. Så att nu är det bara att sikta hitåt. Ish. Yes. Let's get traveling. Nu är vi inne i groxernas. Får skjutas. Försöka vara lite strategisk i alla fall. Aj, aj.
För jag menar, ska man bara... Egentligen visst, vi skulle kunna befrienda groxerna. Men nu har vi krig med dem, så det är ju svårt. Jag vet inte om de accepterar pengar riktigt. Det är ju jättelånga distanser här, då ska vi se. De blir ju argare på mig varje gång jag dödar ett skepp. Jag är ju såhär autokanoner på. Så att, det blir inget. De gillar ju dock när man förstör planeter och härjar. Och bryter mot galaktiska lagarna. Hallå, ska jag få åka dit? Oj, fylla ut. Ska jag få åka dit? Dit då. Jag kan bara åka typ... Inte ens... Jag har två par stycken ska vi åka. Repair, please. Det är som en jävla labyrint där. Det är jättelångt bort från mitten här. Ja, nu åker vi. Det är nästan så att vi ska dö så vi kommer hem. Hej, Groxis här. Jag menar att nöta så här, det ju ta liksom hur lång tid som helst. Nu har ju de ganska veka, vad heter det? Nu var den planeten klar liksom. Men de lugnar inte ner sig här bara för att... för det. Jädrar, hallå, hopp. Och det räknas som deras planet fortfarande. Hur ska man lista ut vägen till mitten liksom? Det är ju jättesvårt. Jag skulle vilja haft någon typ av karta. Nu har jag liksom, jag tror den bästa Interstellar-driven dessutom. Så att... kan travla ganska långt. Men... det hjälper inte riktigt, känner jag just nu. Den är ganska, vi behöver väldigt. Liksom kommer bara fler och fler. Så när vi stannar så där så tar vi ännu mer skada. Här som en dåre. 5 parsecs kan vi inte ens åka. Hur tänkte ni det här då? Nästan så jag får kolla en tutorial. Handlar det bara lite tur här och hoppa runt som en dåre eller? Vi har ju några repairs i alla fall. Har mycket energi. Kommer framåt. Tänkte ens... Jag måste nästan ha liksom... Ah, Sanctuary! Där har vi mitten. Känns som om vi åker så kanske. Vi kommer ner här någonstans. Tre parsecs kan vi förflytta oss i alla fall. Man hittar något svart hål liksom för att jag kolla på hälsan. Kolla, det här går det inte. Där. Tack. Kom igen. Jag är jättestressad över det här. Men jag vill ju också veta vad som finns i mitten. Jag har faktiskt inte spoilat mig själv där. Hallå? Jag börjar få fast med sån här hälsa. Det var hit vi ville. Åtta dit liksom.
kan bara göra små hopp. Det är jättestörigt. De blir mer och mer aggressiva. Jag skulle nästan behöva en bas här. Okej. Det där måste vara mitten, va? Yes box. Så det är liksom... Hade det varit vanligt... Här hade jag kunnat åka om det hade varit vanligt, liksom. Be right back. Okej. Nu har jag läst lite tips och trick. Ett tips var P. Då pausar man spelet. Och då kan jag ta det lite lugnt istället för att härja som en dåre. Den här vägen är den jag tänkte ta. Så vi ska se om vi kan lyckas lista ut det. Så länge det är liksom easy peasy och bara gör så här. Kan man pausa? Okej. Sen kan man ju också ha lite tur och ta ett wormhole. Men det verkar svårt. Tre parasexer ska ju vara lugnt. Jag är på rätt väg, yes. För det här borde ju nästan vara smidigast. Alternativt åka här då. Men då måste jag ta mig dit. Jag är så nära. Säg att jag kan ta den där nu då. Jarro. Det är hälsa. Okej. Har du någon liten repair pack där? Bara som en dåre. På väg mot mitten av galaxen. Yeah. Så här nära har jag aldrig varit. Få kontakt. Hälsan är okej. Okay. Skin okej. Okay. Ser den. Sitt. Kom igen, Bosse. 5. 6, 7. Vi hittar något sätt att oss närmare här. Ah. Det kommer bli tajt, tror jag. Det kommer bli så tajt. Ge mig planet. Jag ska ge mig planet. Där. Snälla. Okej. Okay. Alltså, groxerna, vad ni håller på och håller på. Åh, svetten lackar. Jag kommer lacka om jag failar nu. Så nära men så långt borta, va? Skjuter. I see you! Hälsa, tack! Galactic Core! Hallå! 42. Find the center of the galaxy. Vad händer nu? Är ju då frågan. Första gången jag klarar spår. Greetings, my friend. Hey. You have traveled very far. Yeah. And overcome many obstacles. Yes.
Along the way, you have encountered many of your diverse, far-flung siblings. Yes, folks. Precious few of them will make it this far. Yeah. Your heroic efforts have proven you deserving, worthy of advancement to the next level of your existence. Okay. The universe you inhabit is but one of many. Countless worlds, unseen but yet connected. Yeah, huh? Your creative efforts have not gone unnoticed. Heck. Indeed, they have spilled into these other unseen worlds, just as your world has been enriched by them. It is now time for you to join us. Vilka är oss? Join us. Okej. Okej. Indeed, but I say, they are good. Really good. Some of you may ask, who is this mysterious voice who knows so much and possesses such great powers? Okej, ja, vem är du? I'm glad you asked. Ja, varsågod. I'm Steve. Hey, Steve. You are now to be given the power. Yes, that's right. The power. The power to create and spread life, intelligence, and understanding throughout the cosmos. Okay. Use this power wisely. Use this power so that we may one day become as one. That is, uh-huh. Is this it? Oh, one last thing. Okay. We are nearly sold out last day of a wonderful timeshare opportunity on one of our largest stars. And a rare planet in its orbit. If you are in the neighborhood, we'd love to have you by for a free breakfast and short presentation. Just look for the third rock from Sol. Där gav han mig någonting. Staff of Life. Det innebär vad? Jaha. Väldigt onödigt långa scener där, känns som. Okej. Okay. Staff of Life. Vad innebär det då? Jag tror man åker hit. Hej, Staff of Life. Bam! Vad händer då? Det är massa blixtar och skit, men jag vet inte riktigt vad den här gör. Nu händer det något. Nu är det liv. Jag fick Terrascore 1. Groxernas städer försvinner. Mahaha! Take that, yo. This is my home now. Ja, jag är lite besviken faktiskt. This star system already has a sentient species. Hur då? Groxen är ju döda. Nej, Groxen. Du, försvinn. Planet här då. Ja, det var därför. Okej. Okay. Tar vi den här också då. Grockstrattar. Aj, kolla upp. Okej, okay, recharging. Ja, vi kan inte förstöra dem så här bara. Nu ska vi se. Heat ray.
Men jag blev lite besviken, måste jag säga. På detta. Why is that? Det där var liksom typ slutet på spelet. Att jag fick 41 Charger of Staff of Life. Jätteudda. Sen när de är slut på då, vad händer då liksom? Där dog jag också. Ja, kära tittare, det börjar bli dags då för en helt ny säsong av Spore. I omröstningen här uppe så ser ni, vad ska vi börja som? Herbivore, Carnivore eller Omnivore? Alltså köttätare, växtätare eller allätare? Jag får tacka så mycket för att ni har fått med på den här resan. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi helt enkelt imorgon i något helt annat. Hej hej!